som ser vad Julia är. Där är nummer 9. Va? Han som håller. Ja, det är det, nio. Det skulle vara skönt för honom att krossa dem här nu. Ja, jag sa det. Hoppas han gör lite mål. Christian, han gick ju in i tja. Hallå. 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 Det är min kvinna du tar på. Kanske en sekund. Han ropade till honom. Tredje gången han blev så. Kommer nog bli ett par till. Hur många inne på mitten så men Micke spring ner då. Kevin.
Kom igjen, Måsa Lund! Yeah.
Mycket bra. Kom igen, jaga, vi tar. Bra. Ute. Kom igen nu, ser jag dig där? Ja! Amin! Stop! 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 Stop
Trina. Jag måste ta så fan för att han kommer att spela på honom. Jag ser upp! Akta ryggsäck!
över. Det ska vara lite blåsa liksom. Ja, men exakt, det ska vara lite röv. Kom nu! Kör vi! Kanta.